Hallå där! Välkommen igen till kanalen. Roligt att ni tittar och prenumererar och gillar. Det uppskattas. Då kan man ju fara iväg så här på en lördag och titta på en traktor. Och idag ska vi faktiskt titta på Thomas traktor. Det är en R-Run heter den. Jag tror den heter så, jag är lite osäker. Vi får frågan hur man säger. Jag är på väg och ja, skoj. Det kommer mer framöver så att det är bara att hänga på. Men nu åker vi och tittar på traktorn. Hej Thomas! Tjenare Thomas! Tjena. Ja, idag ska vi titta på din Kina-traktor. Ja, Pärlan. Ja, en R-Run. Ja, R-Run. Ja, vad var det för årsmodell då? 2016 är det, men jag fick den 2017 direkt från Kina då, via Polarprod. Ja, just det. Och han ser ganska stor ut när han står sådär. Ja, jag ville ju ha en med stora hjul som man... Jag fick för mig att man skulle ta sig fram lite bättre. Ja. Men det är inte ordinarie traktordäck på den där utan det är lite mer... Det är mer som lastbilsdäck. Ja. Så att den är ju rätt så tacksam att köra på gräsytor och så där, för den blir inte stora märken av den. Nej. Väger 4,5 ton. Ja, okej. Och jag lyfter väl kanske 1600. Ja. När det är fullt med hydraulolja i. Ja. Hur många timmar har du? 600 timmar ungefär har jag kört den. 600. Ja. Då har du använt den lite grann. Jo, det är det. Jag har lite plogning och sandning och så här på vintern. Ja. Åt vägföreningen och några privatpersoner. Och... Ja, sen har vi haft den på några jobb och så här. Ja. Har lyft Sen ballar och grejer. när det kommer transporter så kan man ju lyfta av och lägga på släpvagnen direkt om man vill. Så, Ja, exakt. Ja. så jag har ju gafflar till den som följde med och vikplog och en sandningsskopa då, plus den där planeringsskopan. Det var det vi diskuterade lite grann innan här. R-Run. Om det var Ever-Run eller om det är... Ja, jag vet ju inte det där riktigt. Jag har inte forskat så jäkla mycket heller i det. Så. Nej, jag tittade lite grann igår och det var så lite oklart Ja. hur det är. Ja. Nej, men stora hela så är jag nöjd med den här. Det har ju varit en del smålfel på den då. Ja. Jag har bytt 2 stycken startmotorer. Okej. Så den tredje sitter i och den fjärde ligger på bänken här inne för att de verkar gå ett par 100 timmar sedan är de körda. Ja. Ja, vart köper du de startmotorerna? Det har jag köpt av Polarprod. Ja. De 2 första fick jag på garantin. Okej. Och så de 2 andra har jag köpt då. Så att, Ja. ja, sen har jag bytt lite strålkastare och sånt där. Det är ju väldigt dåligt lyster på dem. Ja, precis. Både fram och bak har jag satt nytt då. Ja. Och nu är det LED så att nu lyser det lite grann. Det lyser, ja, precis. Ja. Då, så att, Ja, just det. ja. Den här startmotorn. Ja, här sitter den då. Ja, det är ju lätt att byta den där så. Ja. Men det händer ju alltid på vintern när det är 25-30 grader kallt. Så. Ja, det brukar jag. Så då, och sen, det är ingenting för mig att ligga bakom en traktor. Nej. Nej, roligare saker finns. Ja, sen, jag har ju liksom ingenstans att hålla till heller utan det blir ju ute. Ja. Så där, så att. Ja, den här ska vi justeras. Ja. Svetsas lite. Får ta den till brorsan, han kan ju svetsas. Småfix. Ja. I övrigt har du varit ganska nöjd med den. Ja, jag fick byta batterier också. Ja. För de blev just utan ström som frös sönder. Så att, Nu sitter det riktiga batterier. ja. Precis. Ja, kommer inte ihåg vad det. Men nu har jag inte varit utan ström en enda gången. Nej. Just det. Backskada. Ja, det gjorde jag nog första veckan. Ja. Backa mot en pall med med material. Ja. Så att det var nog inte någon större kraft inte, men det höll inte. Nej. Och motorvärmare finns det ju. Ja, det fick jag också en ny för den pajade den första då. Ja. Det blev kortis i den. Så att, men
de har inte varit omöjliga att göra med sådär. De har skickat grejerna. Det har varit trasigt. Det kan ju ta lite tid ibland. Ja. Så att, men det är väl förklarligt när det kommer från Kina då. Ja, det är lite leveransproblem. Ja, precis. Oljor och sånt byter du? Ja, bytte precis olja här nu då. Och fick byta givare till oljetrycksmätaren då. Så att den la av. Ja. Och det var visst väldigt vanligt på den här. Ja. Men och den drar inga olja faktiskt. Nej. Den man släpper ur det som man har lagt i stort sett. Så att det behöver inte gå och fylla på någonting. Så Nej, men det är ju skönt. Ja, verkligen. Och hydrauliken, den har fungerat? Så. Ja, det gör den. Motor och hydraulik verkar. Ja. Ja. Ja, så nu till våren blir det dags att byta alla oljor då. Ja. Förutom motoroljan då, som byttes nu. Ja. Så att... Har ni inte upplevt att den är glapp någonstans? Ja, lite glapp det är det ju. Ja. Men man försöker ju smörja vart efter så att man minimerar glappen i alla fall. Men man lär sig köra med den också så att man känner igen glappen och var det kan vara någonstans. Ja. Så att, När du köpte den här då, varför blev det en Kina-traktor? Ja, mycket var det priset. Ja. Att, jag hade väl någon Volvo L30 tror jag det var. Ja. Men då var ju den bra gammal då för samma pris. Jag gav väl 175 plus moms för den här med alla redskapen till den. Ja. Så att, fast jag blev ju avrådd av många. Ja. Förstås det på det. Jo, men det är ju, det finns ju två läger. Ja, det gör det ju. Så att, men som gårdstraktor och lite så här verksamhet som jag har så passar de ju alldeles utmärkt. Ja, det var ju som vi sa innan här att 8 timmar kanske man inte vill sitta i. Nej, precis. Man får ju ha kåpor på sig hela tiden då, så här, så när man kör. Lite sådana grejer. Och skopor, fick du med dig någon? Var den här skopan man fick med? Eller? Ja, den här planeringsskopan då. Med gafflar och vikplogen då köpte jag till. Ja. Gafflarna ingick också. Och sen har jag köpt till av Entrack här på byn har jag köpt en sandningsskopa då. Ja, okej. Så jag kan sanda ordentligt. Och det funkar bra. Ja. Men där är problem med kopplingarna för hydrauliken. Okay. Så jag får köra med adapter emellan för att det är ju inte samma system, det europeiska och det kinesiska verkar så. Nej, just det. Så det var ett litet pyssel innan jag fick ihop det. Ja. Men nu byter man ju på 5 minuter så det är inga stora grejer. Ja, precis. Det verkar ganska rejäl planeringsskoparna. Ja. Jag har ju varit lite halvt vårdslös med han också. Bryter och bänder upp stubbar och stenar och sånt där då. Ja. Men den har blivit lite kupad men inte mycket. Nej, men jag har sett de som är lite tunnare. Ja, precis. Jag såg någon också på någon film som var bara tunn plåt igen. Ja. Ska vi starta den? Ja. Se om kan vi göra. Lyssna lite på den. Hur är den? Och har du provat kallstartan? Vad sa du? Provat kallstartan? Ja, det har jag gjort. Så att det är när det är minusgrader då har jag ju värman i. Ja. Men annars så under höst och vår så här, då brukar jag inte ha någon värmare i så då. Nej. Den funkar ju då. Ja. Och jag har backkamera på. Ja, det är ju det. Det är väl lite så här halvdålig kvalitet. Ja. Det är ingenting där. Så men den lär man inte kunna höra något på. Nej, precis. Det får man ha i peltorkåporna. Ja, precis. Så är det. Och sen är det lite halvdålig värme också. Ja, okej. Sådär så att det... Men han är inte igen eller? Jo, det gör han ju. Så att jag har ju lite duk och sånt där man får... Jaha. Så det är väl egentligen fläkten som är för dålig effekt. För sen när värmen kommer då blir det ju riktigt varmt.
och gosigt. Ja. Men det är lite trögt. Sen har jag ju kopplat ifrån det här. Man hade ju drivningen på bromsen. När man bromsar så frikopplar då. Men den där började spöka lite grann, så nu har jag kopplat bort den. Så nu bromsar jag och sen frikopplar jag med joysticken här istället. Ja. Det funkar bra det också. Ja, det gör det. Ja, inga problem. Så det var någon där mask där som snurrar runt. Och där. Ja, jag släppte. En klämma där. Släpklämma, ja precis. Ja, man märker inte allting. Nej, det är svårt att se det där när man sitter. Ja, visst. Alltså jag fick ju med en bättringsfärg också, så att jag ska ta och slipa den lite grann till våren här och måla i så att det ser lite roligare ut. Ja, precis. Det är inte en sån jättekvalitet på lacken. Nej, det är lite bubbligt, men ja. Det är inte så mycket. Den har ju kunnat sett värre ut, som man säger. Ja, den är ändå... Ja, det är 6:e året nu då. Ja. Så att den... Och sen blir det väl skador och sånt som gör att det blossar upp lite grann. Men... Ja, det är det ju. Så att man ska ju vara mer noggrann då. Ja. Men det är med tiden. Ja, precis. Men det är lite annorlunda färg på den i alla fall. Ja, han blev ju förvånad att det var den här gråa. Han ville ha kort på den när den kom. För den skulle ha varit gul egentligen. Jaha, okej. Men jag tycker den... Ja, snygg den här färgen också. Ja, men den är lite annorlunda än... Ja. Ser lite modernare ut nästan. Ja, det gör ju det. Ja, jag vet inte om det är någonting som jag har glömt att fråga om. Ja, jag har ju dobbat däckerna då. Ja. Jag tänkte att jag skulle ha kedjor först, men det avrådde han ifrån. Okej. Och det blir en jävla massa skrammel av det också. Man ska köra lite längre sträckor. Ja, precis. Det blir lite... Och jag har inte gått bet ännu och kört fast med den. Nej, precis. Det kan ju bli lite... Om de blir lite slakt så kanske det blir lite... Ja, det var visst det. Så. Oh.
600 timmar sa du? Ja, 620 såg jag det stod nu då. Så. Ja. Får bättra i lite grann på fälgarna. Ja, just det. Precis. Lite... Se över bromsarna också måste jag göra. Ja, är det någonting du har gjort förut också eller? Nej, men jag har märkt nu att de börjar kärva lite grann. Ja. Så man kör långa sträckor så går det varmt. Okej. Så då får man gå ut och lossa lite grann på mutterna så släpper det lite. Men det är väl att det är så jävla utsatt. Ja, precis. Men de är inte slitna om man säger som Nej, så. nej, det är de inte. Utan det... Nej, men det går väl justera till. Ja, absolut. Ja, det är väl så med Kina-traktorerna här att man måste vara lite... Fixa lite själv. Ja, men då är jag fel person för jag har ju aldrig hållit på att mecka någonting. Nej, då har ni hållit ganska bra. Ja, visst. Det är ett riktigt bra köp. Ja. Nej då, men lite grann kan man ju. Men... Ja, men jag tror att motorer och sånt verkar... Det är sällan det är problem med det. Nej, precis. Det är väl lite... De är väl lite efter sin tid egentligen. Ja. Det är inte någon elektronik och sån grejer på dem. Utan det är... Och den är ju på 50 hästar den här. Ja. Och den är ju... Nej, men det verkar ju som att de tuffar på. Ja. Och det är väl bra att det inte är en massa elektronik som... Ja, absolut. Det är det ju. Ska hålla på jäklas. Ja. Men den här har stått ute mest? Ja, bara ute. Så det har ju byggt det här taket nu i höst. Ja. Så det är 5 år i solsken. Ja, precis. Ja, jag ser det lite grann på... Det blir matt, ja. Ja, och ändå så är det inte det varmaste stället. Nej. Nej, det är det ju inte. Det finns väl länder som har lite mera sol. Ja. Det var roligt att titta på en... Ja. Som har... Ja, det är lite annorlunda än de andra. Ja, de är i stort sett i samma form allihop. Så att... Precis. Ja, det är samma koncept som är byggda på. Ja, exakt. Ja, men vi får tacka att vi fick komma och titta på den. Ja, det var roligt att du kom. Ja, får vi se om vi kommer och kolla på den fler gånger. Ja, precis. När det har gått ett tag. Ja. Eller du kanske tänkt att byta? Nej, det tror jag inte att jag gör. Utan jag nöjer med den här så länge den går. Så. Ja, då får vi hoppas att den tuffar på ett tag. Ja.